Finansdagen är ett kundevent som vi på PwC stolt arrangerar för 12:e året i rad. Finansdagen har blivit ett uppskattat event som med åren blivit en naturlig samlingsplats för folk att träffas, nätverka och för samtal. Finansbranschen befinner sig i en omfattande förändring som i mångt och mycket grundar sig och bottnar i den digitaliseringen som vi lever i just nu. Därför känns det naturligt att temat för årets finansdag är digitaliseringens effekter och påverkan på branschen. Varmt välkomna på årets finansdag. Det är klart att det påverkar vilka tjänster och produkter som utvecklas inom den finansiella sektorn. För att lyckas väl på den arenan tror jag det handlar om öppenhet för innovation och om att ligga steget före. En ny värld träder fram ur den gamla. Och det som går snabbast och kanske syns mest är digitaliseringen. Men något som går lika fort är myntets baksida, brott och bedrägerier. Den digitala utvecklingen präglar starkt vår vardag. Många unga har till exempel aldrig satt sin fot på ett bankkontor. Ja, det mesta håller på att bli internet. Vi tror att digitaliseringen inte bara handlar om ny teknik. Det handlar snarare om nya idéer, nya affärsmodeller och nya sätt att helt arbeta på. Därför ska det bli väldigt intressant att lyssna på Ann Krumlinde från Danske Bank som berättar för oss om framtidens bank samt Susanne Berg från Länsförsäkringar som kommer berätta om hur digitaliseringen påverkar framtidens finansbransch. Fredrik Reinfeldt berör ämnet digitalisering under rubriken En värld i förändring. Richard Horn från PwC i London kommer att berätta för oss hur vi skyddar oss mot framtidens brott, cybercrime. Och Kerstin Aljoknik, vice riksbankschef, ger oss en inblick i den ekonomiska politiken och den aktuella penningpolitiken. Vi avslutar dagen med Stefan Hyttfors, i år utnämnd till årets talare, som utmanar oss i invanda tankar. Jag vill önska er varmt välkomna till Finansdagen.